på 240! Säg bara en sak! Ut med armarna och händerna genom rutan! Nu är det bara att dunka plåt! Var du klobater i din bil? Nej, var du ett hopp på dörren? Dunkar det på hålet? Volvo 240! Volvo! Vad ska du göra i helgen då? Nej, stort sett dåligt. Det är en grej som är kört. Det är en grej. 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 Det är en grej.